Nästa, vi skulle lösa ekvationen. Vad vi kan göra är att vi multiplicerar helt enkelt med mgn. Och mgn är ju 20. Mgn är 20. Varför det? Vi har 4 gånger 5 är ju 20 och vi har redan 20 där. Okej, så har vi, multiplicerar vi alla termer med 20. Så är det 20 multiplicerar med 5 plus x genom 4. Subtraherar med 20 multiplicerar med 1 minus 3x. Dividerar med 20. Och sen är lika med 20 multiplicerar med x genom 5. Så har vi 5 multiplicerar med 5 adderar med x. Sen den här blir negativ 1 minus 3x är lika med den här ju 4x. Multiplicerar vi in så har vi 25 adderar med 5x, den också. Och sen vi har negativ före, kom ihåg det, minus 1 adderar med 3x är lika med 4x. Okej. Okay. Så har vi 24. Vi har minus 1 där. Adderar med 8x. Är lika med 4x. Så om vi subtraherar båda led med 4x. Med 24 också. Så blir det här 0. Där 0. Så har vi 4x är lika med negativ 24. Dividerar vi med 4. Så har vi x är lika med negativ 6.